Ja, det är 500 lyft först. 500 lyft, dubbelvarning 180. Sen är det krönet, omgående fartdämpare. Mm. Så först är det lyft, men sen är det ju ändå 180 rakt efter lyftet. Är det ju en... Men sen kommer efter krönet, det kommer ju dämparen direkt. Men hur fort kan vi åka över det där lyftet? Ja, det vet jag inte. Ja, det är, ja vad fan. Det är ju ändå 180. 180 rakt efter lyftet. Men... Tackar. Tackar. Ja. Nu ska vi till mål, hoppas vi. Ja, ska vi försöka. Ja. 15 kvar. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! 60 full vänster, 100. Svag vänster minus, 120. Håll mitt över lyft, 250. Krön vid skylt, 60. Tvär vänster plus. Tvär vänster plus, 120. Litet krön 250. Håll mitt över lyft 200. Håll mitt över lyft förbi älgetorn 180. Litet krön, pass upp 80, fartdämpare mellan koner. Litet krön, fartdämpare mellan koner. 80. Litet krön 200. Fan vad nog på en. Jag tror det, va. Dubbelvarning, tvär vänster på krön, lucka till medium höger minus. Mellan räcken öppnar och nyper upp 100, krön 80, svag vänster minus. Svag vänster minus, 50, medium vänster minus, 120. Krön 60, pass upp K vänster, omgående tvär hårnål höger, K vänster, omgående tvär hårnål höger. 40. Krön 120. Medium höger plus. Över bro 180. Svag vänster på krön 120. Full höger 180. Full vänster på krön 80. Medium vänster minus nyper. 180. Krön 250. Svag vänster minus på litet krön 120. Fast upp tvär vänster plus på krön 30 K höger sen. 30 K höger. Trångt i K här. 400 går vi ut på. Krön 60 upp en vinkel vänster. Alltså krön 60 upp en vinkel vänster. Här nere. 120. Svag vänster minus 80. Medium höger plus 60. Håll vänster över krön. 80. Tvär vänster 200. Svag vänster minus, nyper medium plus, 500. Lyft, dubbelvarning, 180 efter lyftet. 180 efter lyftet, sen kommer krön, omgående fartdämpare mellan konor, håll vänster. 100. Medium höger minus 80. Medium höger plus 120. Pass upp, lurig tvär vänster plus över krön. Omgående vinkel höger. Tvär vänster över krön först, en omgående vinkel höger. Här nere, här nere, här nere. Här nu. 250.
Litet krön. 80 tvär höger plus trångt. 200. Litet krön 300. Tvär vänster. Alltså tvär vänster. 50. K höger plus trångt över krön. Pass upp till tvär hårnål vänster. K höger trångt till tvär hårnål vänster. Kommer fort på. Kommer fort på här. 40. Medium höger halvlång nyper minus 80. Medium vänster minus. 40. Tvär höger plus 80. Medium vänster minus. 30 tvär höger plus 40. Full vänster 100. Medium höger plus till litet krön 40. Tvär vänster plus om nyper smalt 60. Svag vänster minus på krön 60. K höger plus. Alltså K höger plus 60. Svag vänster, halvlång, pass upp, nyper K+. Nyper K+, plus är svag här. Nyper K, 50. Medium höger plus, 150. Svag höger på krön, 40. Medium höger minus, 50. Pass upp, kort tvär höger, kort tvär höger, 80. Tvär vänster minus, 60. Kort hårnål vänster i vägskäl. Kort hårnål vänster i vägskäl. Till kort tvär höger. Trångt 30. Kort svag vänster minus. Till medium vänster plus över krön. 100. Medium vänster plus nyper. 40. Medium höger minus. Sten in i medium höger. 50. Kort svag vänster minus. Medium höger plus. 100. Medium vänster minus nyper tvär plus. Nyper tvär plus i medium 30. Sen tvär höger minus sten inner. Tvär höger minus sten inner 150. Öppen vinkel vänster kommer. Öppen vinkel vänster 50. Kort medium höger på krön sten inner 180. Svag höger minus 80. Litet krön, omgående medium vänster minus. Omgående medium vänster minus. 80. Full vänster, 250. Tvär höger, pass upp, trångt över krön. Tvär höger, trångt över krön. Till svag vänster, 50. Svag vänster minus på krön som nyper. 80. Kort medium höger plus trångt. 60. Tvär hårnål höger i vägskäl. Tvär hårnål höger. Till full vänster. Till full vänster 100. Krön 150. Krön 150. Litet krön till lyft vid skylt. 300. Litet krön 100. Tvär hårnål vänster. 100, sen tvär hårnål vänster. Aha, fel krön. ...150. Medium höger plus 120. K höger plus. Alltså K höger plus 80. Medium vänster plus. Passa upp, sten inner i medium vänster 100. Svag vänster genom bom, nyper 80. Svag vänster på lyft 450. Tvär vänster 150. Kort full vänster på krön 180. Pass upp. Lyft vid älgetorn 100. Litet krön 40, tvär vänster. Nyper minus 40. Medium höger plus. Till tvär vänster på krön sten inner. Till svag höger 80.
Tvär höger plus på krön. Trångt ner 40, upp en vinkel höger. Upp en vinkel höger. Till tvär vänster plus. 100. Genom bom 60, pass upp, sen vinkel höger kommer, sen vinkel höger. 50. Litet krön förbi lada, 150. Medium vänster plus, dubbelvarning, 120. Svag vänster nyper K minus, lucka. Alltså svag vänster nyper K minus här, lucka. 50. K vänster kommer, K vänster. 40. Medium vänster på krön, 60. K höger plus, K höger plus, 40. Krön i medium höger, nyper tvär plus. Nyper tvär plus här. Svalt 60, över bro 50. Tvär höger plus 200. Var han okej? Okay? Ja, 200. Sen tvär vänster minus. Sen tvär vänster minus. 60. Medium höger plus öppnar och nyper K plus. Nyper K plus här i medium. 50. Tvär vänster, sten inner till K höger plus. Till K höger plus. 40. Medium höger till svag vänster minus. 100. Tvär vänster plus som öppnar. 50. Tvär vänster plus nyper. Sten ytter bakom hus. Tvär vänster som nyper bakom hus. 80. Tvär höger plus. Till medium vänster plus. Svag höger lång som nyper minus. Till medium vänster minus. Medium vänster minus. Håll höger över krön. Omgående tvär vänster plus. Omgående tvär vänster plus. 150. Vinkel höger i vägskäl kommer. Vinkel höger här i pilarna. Aj, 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 aj. Kom igen, kom igen, kom igen. Medium vänster minus 180. Bromsarna tog inte. Svag vänster på litet krön. Till svag höger på krön. 50, svag vänster minus. 50, över krön. Medium vänster, medium höger minus. 60, dubbelvarning. Medium vänster plus. Krön till tvär vänster, träd ytter. Det här, träd ytter. Tvär, 120. Medium höger minus. Trångt över krön, halvlång nyper K. Ah, bromsarna tar ju inte. Okej, fått lite vackert upp. 60. Tvär vänster, sten inner, 60. Vinkel höger kommer. Vinkel höger här. 80. Sen K vänster. Sen K vänster. Till tvär höger som nyper K. Tvär höger nyper K. I vägna, sten ytter. Till medium höger minus. Medium höger minus 50. Svag vänster minus 30. Tvär höger plus 100. Medium vänster minus, dubbelvarning 60. K höger minus över bro. K höger minus över bro. Nyper. Jag får trycka. 60. Kort svag vänster till tvär höger plus. Öppen hårnål vänster. Öppen hårnål vänster. Till tvär höger plus. Tvär höger plus här. Svag vänster minus 60. Tvär höger plus. Tvär höger plus 80. Kort tvär vänster på litet krön. 80. Full vänster 60. Sprätt till svag vänster minus. Sten inner. 40. Pass upp. Medium vänster plus till K höger minus. K höger minus här. Svag vänster minus. K höger kommer igen. K höger, sten ytter. 60. Full höger på litet krön. 50. K vänster plus. Nyper här. K vänster plus. Upp. 40. Kort. Medium vänster plus på krön. 40. K vänster plus över krön. Trångt. 80. Förbi mål. 120 efter mål. 120 efter mål. Håller vi där ända dit. Ja, här är inga bromsar på slutet. Ja, nej, det gick inte att bromsa där. Nej. Oh, fan. Ja, vi
nästa startande här. Start nummer 10. Mikael Hallqvist här då. Han har tagit i så det ryker riktigt om bilen här. Ja, vi höll nog mycket på bromsen här inne. För sista biten hade vi inga bromsar, så vi höll på att föra rakt ut i någon vinkel höger där. Men staketet tog i oss. Det är bra att få lite hjälp av naturen ibland. Ja, det hade vi nog tur. Hade gått fortare över någon vippa. Stolpe in kan man säga då. Ja, men det är träligt att köra utan bromsar där. Ja, jag förstår det här, Marit. Du får fixa till den nästa gång.